snaps. Du behöver inte snapsa eller en eller. Jag tycker du åker om. Ja, ge han en snaps då. En snaps. Träna på också. Kan låsa den. Jag håller fast i. Vad ska du göra, Sarka? Ja, då vi ska starta nu. Ska du flyga sporre nu? Ja, första gången. Det blir kul. Sarka ska bli spårpilot. Ja, det är kul med spåret. Ja, då startar vi.